God morgon på er alla glada och välkomna tillbaka till Bluebell Legacy. Ny termin, mys, plugg och en loppmarknad heter dagens jättelånga avsnitt. Jag har verkligen försökt att klippa och klistra i dagens avsnitt. För nu har ju precis våran James kommit tillbaka till universitetet. Efter att han har varit och träffat sin lilla nya flickvän Claire. Och han är på ett väldigt flörtigt humör. Det är ju så, ni som har tittat på den här säsongen av Bluebell. Det här är ju säsong nummer 6. Och jag har inte haft någon annan sim som har gått på universitetet i den här Legacy Challengen. Utan det här är den första. Och det här är faktiskt första gången som jag spelar ordentligt i universitetsvärlden. Så jag är väldigt ny på det här med att försöka förstå allt man ska göra för att få bra betyg. Det gick inte så bra på betygsutdelningen sist här för James. Han fick 2 F. Och nu håller vi på och försöker ta hand om det så att det inte ska vara F utan bli bättre betyg. Och vi såg i förra avsnittet att något medelbetyg på C- hade han nu. Och det är ju i alla fall bättre än F. Så jag sätter honom och pluggar i ett i ett. Och jag känner att, om jag ska vara riktigt ärlig, det här med att gå på universitetet i Sims 4, det var extremt enformigt. För man gör ju inget annat än att äter, pluggar och sover. Och i det här fallet äter mat som står i badrummet. Bara för att man inte får ha en spis på universitetet. Nej, jag vet inte. Så himla skojigt var det faktiskt inte gått folk att spela universitetet. Det hade varit roligt om man hade kunnat följt med på lektioner och sånt som man kan göra när man har high school-paketet. Då hade det hänt lite mer. Men nu är det ju bara ett sånt här. Han går bara fram till skolhuset och sen så puff så är han borta. Ja, och så står det massa mat i badrummet. Jag tycker det är så ohygieniskt. Och kolla i det där rummet där han går in nu. Där står det massa ruttnande mat på ett skrivbord. Huvaligen. Ja. Men i alla fall, såg ni den där stora whiteboarden? Det har vi plockat fram ur hans lilla inventory. Och så fixade vi någonting. Det är inte examen, men det var någon presentation. Det skulle man göra. Och det hjälpte faktiskt betyget. För kolla nu, ni som inte har universitetspaketet. Du ser, nu ska han gå till skolan. Ja. Gå, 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 gå. Och sen kommer han fram dit och så puff är han borta. Det är som när simmarna går till jobbet. Så det där klippte jag bort. Det blir inget kul att stå och glo på ett hus liksom. Ja, och så kommer han ut och så fick han plugga lite och så går han in igen. Ja, jag vet inte om det är så himla roligt. Nej, det tycker inte jag. Man får ju försöka ofta vara inne på den här, ja, där jag klickade nu då. Hans lilla katalog, en i den där lilla väskan som visar om man ska gå till jobbet eller gå till skolan eller något. För där ser man också, det här ska han plugga på. Macarons and macaroons, någonting. Och så är det, oh, det är så himla många saker som man ska göra hela tiden. Men nu står det där ovanför hans huvud att man skulle gå ut och jogga lite. Så nu får han gå ut och springa lite. Ja, det är väl skojigt. Ja, nu ringde mamma. Hur är det? Och så nu ringer brorsan och nu ringer moster. Jösses, han är poppis idag han, våran James. Och nu ser han trött ut, alldeles utpumpad. Ja, då snabbar vi på stegen lite så han kan komma upp till sin sköna säng. Oj, här var det mörkt. Och det är säkert sånt där spara el tid just nu. Ja. Det är också en sån här sak som kan hända om man har ekolivspaketet. Då kan det bli
strömsparning. Ja, här sitter du och ska käka någonting. Oj, vilken svassig stil du hade då, lilla tjejen som gick förbi. Ja, det är ju som sagt mörkt här inne. Men det är fortfarande dag utanför, så det blir ju lite ljust ändå. Kan någon förklara för mig varför det står mat i badrummet? Och var kommer all den där maten i badrummet någonstans ifrån? Det skulle jag vilja veta. Ja, nu behöver du gå på toa innan du får gå så. Oj, vilken fin tavla. Det här tycker jag var väldigt bra. Att man har den här målarstativet inne i sitt rum. Och helt plötsligt så bara finns det målningar klara där inne. Som man kan sälja. Om man heter James Bluebell. Och det gör han ju. Så han får ju pengar här med jämna mellanrum. Tycker jag är lite coolt. Ja, nu hade han sovit klart. Det går väldigt fort här. För jag försökte klippa, men den här videon blev ändå fasligt lång. Jag tänkte dela den på två. Men jag vet inte det här med att klippa och klistra i mitt redigeringsprogram. Det tar ganska lång tid. Och jag vill ju att man ska se att han pluggar hårt. Men samtidigt vill jag ju att han ska hinna med och göra andra lite roliga saker också. Så att det händer någonting, att han åker någonstans. Men han måste ju plugga hela tiden. Så det är ju inte så kul om han sticker iväg någonstans. Och så måste han ändå bara sitta och läsa läxor överallt. Nåja. Ja, nu läser du läxor i alla fall. Fast jag vet inte, det känns inte som att han liksom startar. Ser du? Läxor. Homework not started. Han läser ju exakt det där. Att baka macaroons. Precis det jag har klickat på. Do homework for baking mac. Åh nej, nu gick datorn sönder. Ja, man kanske faktiskt inte kan göra. Man borde väl kunna göra läxorna på datorn också. För det stod ju det. Ja, men nu sitter han i alla fall. Ser du? Det står att han inte. Läxorna har inte ens påbörjats. Jag förstår ingenting. Vad är det jag gör för fel? Jag klickar ju på att det är exakt de där läxorna som han ska göra. Och sitter han där och skriver och skriver. Ja. Jaha, nu är det nyårsafton också. Ja, då är det väl dags att man tar och träffar sin flickvän kanske. Ja, titta här när han sitter och gör läxor så går hans matlagningsskill upp. Och ja, det är klart. Eftersom han ska bli kokboksförfattare. Så är det inte så konstigt. Och nu springer du iväg på lektion igen. Ja, och här kommer den här tråkiga väntan. Man kan ju inte göra någonting. Man kan inte gå in i det här huset. Man kan bara kolla. Ja, så här mår han när han är på skolan. Han är uttråkad. Han har inget roligt alls. Och puff, där var han igen. Men nu hade han i alla fall varit väldigt duktig på lektionen. Jaha, men skulle du inte cykla iväg då? Nähä, inte det. Jag vet inte. Homework not even started yet. Och det där är så dumt. Jag tycker att han läser och läser och läser och läser. Det är ju exakt det som jag vill att han ska göra. Och han gör ju det. Han läser ju på den läxan som han ska ha. Nu ringer brorsan, men jag är ledsen brorsan, jag har inte tid. Ja, nu var han, hade han varit inne på lektion igen. Jag klippte bort den där väntan, det där var inte så kul. Nu ska vi se, att cykla runt lite. Jo, James, jag sa cykla runt lite. Ja. Nej, det gick inte så bra. Han stod fast på samma ställe, men hans fun gick upp i alla fall. Okej. Ja, det var väl bra. Nu är han jättehungrig och jättetrött. Så ska vi se. Kan vi ta och hitta någon mat här inne i badrummet då? Kan man inte? Varför sätter de inte maten i vardagsrummet på bordet istället? Jag kommer aldrig begripa det här. Så ohygieniskt. Ja, men nu har du ätit i alla fall, så nu är du väl mest. Jaha, nu var läxan gjord. Och nu ringer pappa också.
Men vad var det det stod där? Ge en presentation och final exam. Stora tentadagen. Ja, den kommer väl ploppa upp antar jag. Ja, hoppas jag i alla fall. Så att jag vet när det går av stapeln. Sista dagen på terminen stod det ju. Ja, A plus A plus F. Det är den där baking macaroons. Ja, han ska gå en termin till. Jag vet inte, jag... Okej, vi väljer den där baking macaroons igen för att kolla. Man måste väl få upp betyget på den, antar jag. Ja, okej. Nu ska vi se. Är det schemat för nyan? Nu är det baking macaroons och lära sig någonting om fisk. Och sen, ja, jag hann inte se. Men jag valde andra olika saker. För jag vill ju att han ska kunna skriva olika sorters kokböcker. För som ni ser nere i högra hörnet där, så är ju hans aspiration att bli en författare. Så han ska liksom inte jobba som kock. Han kanske kan åka runt som, har ni sett den serien på Netflix som heter Somebody Feed Phil? Det är en av mina favorit feel good serier som jag tittar på. En sån där totalt avslappnad serie där du inte behöver fokusera alls. Du kan titta på den när du är jättetrött eller helt slut i huvudet. Och det funkar ändå. Du måste inte följa med någon sån där plott eller liksom förstå någonting riktigt. Utan man bara tittar och njuter. Det är om en man som åker runt i världen med ett filmteam och smakar på olika maträtter i olika delar av världen. Ja, så kan han bli. Han kan bli liksom en, han åker runt och smakar på måltider och tar recept och så skriver han upp dem i en World Wide Cookbook by James Bluebell eller någonting sånt. Det hade väl varit skojigt. Det kan man ju faktiskt göra. Han kan ju åka runt i alla världar och smaka på olika mat och skriva om det. Men nu tror jag kom på något, gott folk. Ja, det kanske den här gången inte blir så många barn i den här generationen. Det brukar ju vara en faslig massa ungar i de här generationerna. Så det är minst en 4 stycken. 3-4 stycken minst i varje generation. Så kanske bara blir ett den här gången. Vem vet? Ja, nu har vi i alla fall lite avslappningsövningar tänkte jag säga. Men han står och dansar med en av sina klasskamrater för det är sån mysig musik på bandspelaren. Ja, det var kort. Nu är det ju som nyårsafton. Och då ska man väl ha sin flickvän på plats kan jag tänka mig. Jag tycker det i alla fall. Eller ja, sin partner. Om man nu bestämmer sig för att ha en flicka eller en pojke. Eller en... Ja, spelar väl ingen roll. Och där står du och pratar med din klasskamrat. Men var tog hon vägen? Jag tyckte... Ja, men jag ser ju henne här. Hon är ju här uppe. Var är hon? Jaha. Vad gör du för någonting? Vad... Är det någon yoga-pose? Vad är det du gör, Claire? Ja, du fick gå ner och hämta henne. Och flört. Ja, men det ska man ju på nyårsafton. Ja, har du känt att det finns inga flugor ute nu? För att det är så kallt. Eller, nej. Jag såg bara att hon pratade om flugor med ett streck på. Jaha. Ojsan, gott folk. Jaha. Mm-hmm. Ja, det kanske man också kan syssla med på nyårsafton. Ja, och så kan man få blommor. Åh, puss, vad gullig du är. Ja, att fira nyårsafton tillsammans, det är ju bra. Men du måste ju, James, alltså, du, beundransvärt. Oj. Och så tar du upp boken och börjar plugga igen. Ja, du är målmedveten. Fast jag tror att din flickvän har lite andra tankar om hur man ska celebrera nyårsafton. Hon kanske inte vill att du ska plugga hela tiden nu. Hon kanske tycker att du ska ta och
fokusera lite på henne. Ja, och nu kunde man göra ett nyårslöfte. Och du gjorde nyårslöftet att skriva en bok. Ja, det är väl lätt. Det klarar ju du av. Ja, var tog din flickvän vägen någonstans nu då? Ja, jättebra James att du pluggar, men du kanske skulle kunna fira nyårsafton i alla fall. Eller? Nu har han valt att göra en resolution. Nu ska vi se. Nu skriver vi en bok till. Nej, men vänta lite nu. Hur snabbt var du klar? Lilla gubbe, jag tror minsann att du ska vara sitta vid datorn lite längre än det där. Ja, nu levlade du upp. Jaha, nu ringer Claire. Hon var precis där. Hon har bara hunnit gå ut och... Vill du gå på dejt? Ja, det ville du självklart. Vem vill inte gå på dejt på nyårsafton? Kolla vilka snygga kläder Claire har. Ja, det där visar ju bara hur jag tyckte om att klä mig som tonåring. På det ljuva 80-90-talet där. När jag var tonåring. Det var väldigt likt. Schyssta, sköna skor. Trasiga jeans. Tajta toppar. Ja, exakt. Jag brukade till och med ha sån där frisyr. När man bara lyfte upp luggen och knöt ihop det i en bulle längst bak. När jag inte hade håret alldeles rosa eller grönt och tuperat. Och, ja. Det fanns så många fina stilar där. På 80-90-talet. Så jag tror jag gick igenom nästan alla. Så nu ska vi se vad man kan göra på det här dejtstället. Det brukade, i alla fall förut, när man gick på dejt, komma upp en liksom lång radda på vad man skulle göra. Interagera med din sim 10 gånger, sitta och prata tillsammans. Lite olika sådana här saker som milstolpar. Och så kunde man se om dejten var brons, silver eller guld. Men jag vet inte riktigt vad det är som har hänt. För det kommer inte upp sånt längre när jag har mina simmar på dejt. Det kanske bara kommer upp när det är min sim som bjuder på dejt och inte annars. Eller? Ja, jag vet inte. Och eftersom Claire inte är i vårt hushåll ännu. Så... kan vi kanske inte se det då? Nej, vi ska inte fria än. Det kommer upp det hela tiden. Ja, men gosas och pussas och mysa lite. Det kan man göra på en dejt tycker jag. Titta vad kära de är. Det är gulligt. Oj, oj, oj. Nu behöver du uppsöka herrrummet. Ja, ursäkta mig älskling, jag kommer snart tillbaka. Säger han. Ja, jag väntar på dig, säger Claire. Ja, här var det en, ja, jag tror att det var unisex-tor här inne. Och så bara ett handfat. Jag tyckte inte att det här stället att ha dejt på var speciellt upppiggande. Ja men herregud, nu är ju dejtens till och med snart slut. Hur fort gick det här på en skala? Kom och beställ lite mat tillsammans då kanske eller något. Det kan man göra. Det är mysigt att dricka och äta tillsammans när man går på dejt. Nej, nu var dejten slut. Jaha, jag ringer dig kanske, såg man att hon sa. Ja, du är alldeles utpumpad. Åk tillbaka till universitetet, James. Gör det. Det är så bra när man har en cykel, tycker jag. Då kan man röra sig mycket snabbare. Ja, här hade jag aldrig varit förut. Och så cyklade du raka vägen in i hissen och ut i korridoren. Men nu är du så trött så nu får du ta och hoppa i säng direkt. Och jag tycker om när det susar runt fötterna på dem när de kliver in. För att jag har tryckt på att jag inte tycker att de ska ha uteskor på sig här inne. Jag tycker att man kan byta till inneskor då. Om man ens behöver ha inneskor. För om ingen har ytterskorna på sig inne då kan man ju vara som hemma inne liksom och bara ha strumpor.
Eller mysiga tofflor kanske. Ja, nu vill ju jag att du ska göra läxor. Arma stackars ungdom. Jaha, nej men titta. Nu är det en marknad. Nu är det loppmarknaden. Den tycker jag är kul. Då kanske han kan köpa något fint och sätta upp i sitt rum och förnya det med. Kolla, vi tar med oss hela familjen och så sticker vi på loppmarknad. Ja, flickvän, mamma, pappa och alla brorsor. Och nu var vi framme. Puff, puff. Här går det fort. Ja, man behöver inte ha med alla de där klippen när man reser för det tar sån himla tid. Ja, här står brorsorna och pappa och hela familjen och kollar på någonting. Vad ska vi ta och köpa till dig då, James? Finns det här? Ja, vad ville du nu då? Jaha, ja. Vad trevligt för dig. Nu en liten skrivbordslampa. Det kan vi köpa. För du har ju faktiskt pengar nu. Det är så lyxigt att dina klasskamrater målar massa tavlor som du kan sälja. Och så har du pengar så att du kan gå och shoppa. Vad mysigt. Ja, nu tar vi en golvlampa också. Vad gör resten av familjen nu då? Nej men titta, morfar. Vill du gå på loppmarknaden? Ja, det vill jag. Jag är ju redan här. Kom du morfar. Ja, här står det köp någonting. Men det har han ju redan gjort. Varför syns inte det? Han har ju köpt två saker. Här står det ju bara att man ska köpa en sak. Vad konstigt. Ja, nu köper du i alla fall någon ovanlig snöglob. Det kan du ju ha. Ja, och nu är det någon robottävling också. Men det här var ju roligt. Att kunna stå och prata med mamma och pappa och Jeremia och Jimmy och Jonathan och alla. Och så kan man ju presentera Claire lite. Oj, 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 brorsan. Var det starkt? Ja, det var en stark maträtt som Jeremia hade. Ja, och här står du också då med en liten lerklump, lillebror. Ja, och mamma, du brinner också i munnen. Oj, oj. Det var stark mat på den här marknaden. Men du behöver också äta någonting. För ser ni där nere i hörnet, nu börjar han bli hungrig. Så gå och beställ någonting. Ja, fast först ska du stå och kuckelura med din flickvän. Ja, ungdomens dagar säger jag bara. När man bara hade sig själv att tänka på. Sig själv och sin partner. Det var länge, länge, länge sedan. Ja, vad har du beställt nu för någonting då? Kanske är något smaskigt. Och titta, nej, nej, nu kommer den där Agatha Crumble Bottom. Nej, nej, kramas inte eller pussas inte eller håll inte ens i varandra när hon är i närheten. För då får det bara smisk. Jag vet hur hon funkar. Hon blir jättesur och slår... Kolla! Nu stampar hon iväg med... bestämda steg. Ja, flört i flört. Pussi, pussi, puss. Jag visste det. Sånt där sköter man inom hemmets fyra väggar. Skriker den där Agatha. Hon gillar inte när folk visar sina känslor. Vet du vad jag tror? Jag tror inte hon har någon man. Jag tror hon är svartsjuk. För hon står alltid och bankar på folk med sin svarta handväska. Bara för att de är kära i varandra och visar känslor. Mm, jag vet inte. Det är väl inte så rättvist. Då får väl du titta åt ett annat håll. Kolla, nu pluggar han igen. Är han inte duktig så säg? Ja, det tycker jag i alla fall. Tycker han är jätteduktig och pluggar superhårt. Och måste ju få andas emellan alla läxor också. Eller är det för mycket begärt kanske när man spelar med universitetspaketet? Han får ju F i alla fall. Hemskt. Men nu käkar du lite i alla fall. Ja, gott folk. Det här var dagens jättelånga avsnitt på 24 minuter och 41 sekunder. Och har ni lyckats titta ända hit så säger jag bara tack så otroligt mycket. Och hoppas att du får en fantastisk dag och att vi snart ses.